Krypköra. Att krypköra innebär att du kör i väldigt låg hastighet. Det är användbart inför korsningar, övergångsställen, i köer eller på parkeringar. I den här videon går vi igenom hur du krypkör, vilken växel som är bra vid vilket tillfälle och andra saker som är bra att tänka på. Första steget till att krypköra är att välja rätt växel, vilket beror lite på vilken typ av bil du har. Har du en automatväxlad bil behöver du inte anpassa någonting förutom farten. Men vissa bilar har även ett alternativ att använda, L eller low. Det ger samma effekt som första växeln på en manuell växellåda, det vill säga lågt varvtal och hastighet. Kör du en manuell bil är första växeln det alternativ som ger lägst varvtal och därmed lägst hastighet. Du bör kunna manövrera bilen på ettans växel enbart genom att justera kopplingen. Om du börjar med att stå still och långsamt vill köra framåt kan du lägga i ettans växel och enbart släppa på kopplingen. Gör det långsamt, annars kommer bilen att rycka och du kan få motorstopp. Det kan hjälpa att både känna och lyssna på motorn i det här momentet. Du kommer att märka att bilen kör framåt när du släpper på kopplingen och att bilen saktar in när du trycker ner kopplingen igen. Behöver du köra snabbare än så kan du möta kopplingen med gas. Men var hela tiden beredd med kopplingen för att manövrera bilen på ett kontrollerat sätt. Däremot är motorn under högre belastning när du kör på ettans växel i jämförelse med högre växlar. Kör därför inte på ettans växel för länge och växla upp så snart du kan. Det minimerar risken för slitage på motorn, växellådan samt minskar bränsleförbrukningen. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Med det sagt ska du köra på ettans växel i de situationer som kräver det. Exempelvis på en parkering, i täta bilköer, vid trånga utrymmen och andra situationer där du behöver köra långsamt och säkert. Vissa bilar klarar att köra väldigt långsamt även på tvåans växel, vilket kan vara användbart när du kör långsamt i längre sträckor, där du inte behöver stanna och starta så ofta. Exempelvis i långsamt gående trafik. Som vi nämnde i början beror växeln vid krypkörning på vilken bil du använder. Du kan med fördel öva och lära känna bilen på en låg trafikerad väg, parkering eller annan stor yta för att se vilken växel som krävs för att krypköra med just den bilen du kör.